vara med sex. Ska du få? Det fanns inga kuskar. De har tittat på TV också. Något kommer du sig inte. Har du gjort det, Gabbe? En crosschecking i ansikte. Vem var det? Blommärken. Du vet var han bor, va? Ja, ta en smäll. Jag tog en smäll för laget. Hur många steg har du? Fem eller sex. Kommer du ihåg slutsekunderna? Ja. Ja, ja, precis på slutsekunden så. Det gick snack om att du hade svimmat, Jonas, där utan lycka, var det så? Nej, ja, jag har alltid varit lite botad. Ja, det var det. Hallå, lille Mats. Ska vi fråga vad honom då? Ja, nu var proffsvärldsmästare och amatörvärldsmästare, men de vart aldrig schweizmästare. Men nu får vi hitta något annat. Ja, svensk mästare. Jag kan bli vaktmästare här. Vaktmästare. Var ska du lira någonstans, Mats? Nej, jag fortsätter lira på Travlända. Ja, det blir ju inte fett på. Ken Holt och Bengt Åke och Peter Andersson och Pekka och Lobe. Patrik. Bengt Åke, vin 87 var det här. Han är högre just nu, alltså. Nej, lägg av, skit. Det var synd. En sån påse. Man glömmer så lätt, vet du. Det är så tjatigt hela tiden. Det men du, kan, att det gick så bra i år, utan att det blev utan nederlag, kan det bero på att du var en bättre kapten i år i laget? Det är mycket möjligt. Där kom det. Ja, precis. Det var skönt att någon annan fick bära buckran. Jag fick guldpucken. Guldpucken, det fick naturligtvis Rundqvist. Han har fått nästan alla. Vad säger ni örat? 30 seconds säger då skriptan till mig, och då passar jag på att på kanalen 3s vägnar gratulera 3 kronor. Ta det lugnt ikväll, gubbar. Det är procession genom Stockholm imorgon. Nu har man protester. Hej! Sundin fart. Mot Fetisov. Ja! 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 Mats Sundin!